Vi börjar med A, 100 multiplicerat av 4,37. Som du har lärt dig innan så kan du flytta kommatecken två gånger. Därför vi har två nollor. Då har vi 1, 2. Så svaret är 437. En annan variant är att när man multiplicerar ett tal med 100 så lägger man bara nollorna. Så har vi 4, 3. 7, sen 2 nollor. Men du ser att du har 2 decimaler här. Så du måste du ha också 2 decimaler där. Så svaret är också 437. B. Då har vi, om vi dividerar med 10 eller 100 så flyttar vi kommatecken istället till vänster. Så har vi en gång, därför att vi har en noll här, det börjar med 10. Så är det 6,75. Och då när det är inte 100 eller 10 så multiplicerar vi som vanligt. Den här kan man skriva som 0,8, multiplicerar med 10, multiplicerar med 2. Därför 20 är ju 2 gånger 10 eller 10 gånger 2. Så har vi 0,8 multiplicerat med 10. Flyttar vi kommatecken till höger så har vi 8 multiplicerat med 2. Då får vi 16. Eller man kan multiplicera talet som vanligt. Alltså 8 gånger 20 är 160. Och då har vi en decimal så vi måste sätta in kommatecken där. Mellan 6 och 0. Då har vi också 16. Det. När du har inte 10, 100 sådana. Så det kan vara lite svårare. Men vad ni kan göra är förlänga den så att det blir helt tal. Så om jag förlänger den här med 2. Med 2 så får jag 2 genom 1. Då har jag 2. Om det är svårt för dig att se 2 där, då kan du göra, jag har en tiondel där. 5 tiondelar menade jag. Så kan du multiplicera båda med 10 istället. Så har vi 10 genom 5 istället. Då får du 2.